Det här är lite ett utdrag från kommentarer vi har samlat på oss under året som har varit. Ska säga först och främst också. Vi har fått väldigt mycket kärlek. Absolut. Men hur kul vore det där att läsa upp en massa kärlek? Exakt. Ja. Mm. Så vi tar och helt enkelt och bara bjuder på den här fantastiska kompotten av vackra kommentarer som har kommit in. Frida, vill du börja? Nej. Tycker de kan byta ut hon Frida mot någon tjej som inte svär i vartannat ord och ska ha så himla mycket åsikter kring allt. Ofta man har åsikter om allt, liksom. Mm, just det, kommentar. Ja. Att behöva höra på den där jävla idioten Erik. Kan någon bara åka dit och lappa till den jävla spanjacken? Jaha. Den här då, Erik, kanske du kan hjälpa mig med. Smutsiga hora skulle kastat stolen på henne. Ja, vänta. Jag ska bara ta jävla tung stol. Vi tar det sen. Ja, vi tar det sen. Erik Myhlund är den största tönten jag har sett. Han suger kuk. Jag vet, för jag har en kompis som har blivit avsugen av honom typ 10 gånger. Sådär. Kan man skratta mer eller? Ofta alltid så jävla roligt hela tiden. Sjukt störigt. Det var den jag skrev. Här kommer jag till både dig och mig. Powermorgon med Erik och Frida. Skrattar och tycker att det är asroliga och drar sedan ett pedoskämt. Hur kan det här tillåtas? Ja, det gör det inte. Nej. Eller vad vill du att vi ska säga? Ja, jag vet inte. Nej. Frida är bara en brud som vill ha uppmärksamhet genom att påstå att hon är lesbisk. Bara för att verka speciell. Så jävla patetiskt. Just det. Ja, det är ju... Sånt gör man. Ja, men det är ju en teater. Ja. Ja. Ja, den var dryg alltså. Riktigt jobbig. Här då. Erik, din vidriga lilla fitta. Du är singel och kommer förbli singel för att du är en vidrig människa helt enkelt. Ser jag dig på stan så kommer jag spöra dig. Vet redan att du bor i Alvik. Det här blir lite creepy. Wow. Men gud. Ja. Det var i alla fall alla härliga kommentarer vi har fått in under året. 1000 tack.